Nu ska vi titta på en dramatisering där man faktiskt kan visa varför is flyter. Och det här handlar naturligtvis om vatten i fast flytande eller gasform. Och som ni ser här så har vi en jättefin vattenmolekyl med två väteatomer. Väte heter ju H. Och så har vi syreatomen där som är huvudet då. Där har vi H2O. Och nu ska vi se om ni andra, vi behöver fem vattenmolekyler till. Om ni visar mig hur det ser ut när vatten är i flytande form. Får jag se det? De rör sig men har kontakt med varandra. Och det tar sådär ganska lite plats. Nu blir det väldigt, väldigt varmt. Och då övergår det här vattnet, det avdunstar och övergår det i gasform. Får jag se? De tar jättestor plats. Ungefär 2000 gånger större plats än vatten i flytande form. Och nu kondenseras det här så det blir flytande form igen. Så har de kontakt med varandra igen. De rör varandra. Och så ska vi se det märkliga som händer när vatten stelnar. Nämligen när det övergår i fast form. För då ser vi vatten i fast form. När vatten övergår i fast form så bildar molekylerna en stor ring. Om ni går över till den här flytande formen igen ska vi se att vatten, det här fast form tar ju större plats än om ni nu visar flytande form igen. Ser ni att de är närmare varandra då igen? Och det här är anledningen till att is flyter. Gör fast form igen får vi se. Jättetjusigt. Så det är bara att lägga en isbit i vatten så ser ni att det här funkar.